Sju sjuttioett in i andra perioden så drabbas Fixbo Wallenstam av en utvisning. Och det är nummer 77, Filip Brandemark, som får 2 minuter för slag. Kom igen! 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 Kom igen!
14.32 in i andra perioden så gör Tartiné 3-5 och man gör detta i nummer 90 Sam Kvarkenhock assisterad av nummer 18 Johan Fremberg.